tycka finis. Lokalet i hotellet i Globen, Stockholm. Byggt eller ordnat sig 2009. 74 SH5966. Mörkis. Otis Gentoo Elevator at Quality Hotel Global, Stockholm. Built 2009. Hello. Åh, kolla där. Services. Som services. Det här är moderniserat. Vi pratar bara engelska. Vi tar ut din andra lista också. Ja, visst. Fina knappar och sen en foto. Här har vi. Globe. Hotell entrén. Kålet i hotellet. Så. Reception. Här har vi. SH5964, organiserad 2009. Kolla till hotell, som sagt. Jättefina lappar. Jag tänker att den kan ha löfta den. Som om det går lätt. Släpp. Kolla bort rätt så fort. Sara, inte vad han gör. Jag har bara en stapel kvar.